Välkomna till Se människan scenen. Och välkomna Marie-Louise Ekman och Lena Sjöstrand som ska samtala om Marie-Louise Ekmans två liv. Claes Gustafsson som skulle varit med här och har skrivit biografen sitter fast på ett försenat tåg. Varsågoda. Tack så mycket. Välkommen Marie-Louise. Tack. Oj, nu hörs jag. Ja. Nu hörs du. Vad mycket folk måste jag säga. Vad fantastiskt. Det är för du är här. Tror jag. De är nyfikna på dig och det är jag också. Och nu känns det ju så, förlåt Claes, men nu känns det nu får vi ju vara för oss själva lite. Det känns ju lite kul. Jag ska försöka säga allt som Claes hade försökt att hinna med under den här seansen. Det är bra. Ja. Ja. Det är en väldigt läcker bok. Enormt många motiv och väldigt många ämnen att ta upp. Och du ser här att det är många ställen som jag har fastnat för i boken. Men vi kommer ju att få koncentrera oss på några av ämnena naturligtvis. Och jag skulle vilja börja med titeln. Marie-Louise Ekmans två liv. Vad betyder det? Ja, då får jag börja med att slå i boken här vad det står. Det är tydligen ett citat som Claes har fastnat för. Mm. För han har varit väldigt, väldigt noga med att gå till källorna och gå bakåt i tiden. Vilket är en väldigt, väldigt lyx att man får vara med om en minnesbok medan man lever, tycker jag. Mm. Och han har då sett i Aftonbladet 1990 så har jag i en intervju sagt: vi har två liv, först ett försöksliv när andra bestämmer. Sedan ett riktigt liv som man själv tar hand om. Ett tredje liv finns inte. Och det är vad jag tycker också, att i bästa fall så kan man använda sig av det man har varit med om som barn. När andra, föräldrar, skola, grupptryck, formaren bestämmer över en, man är i avhängig av alla de här omkring en, så kan man, om man då har farit lite illa eller varit med om sådant som inte precis passar den man är själv, så kan man göra om detta till någon sorts konstruktivt kapital när den dagen kommer att man kan hantera sitt eget liv själv, alltså runt 20-årsåldern eller så. Och det är vad jag tycker, att man på det sättet har man två liv, först ett i händerna på andra, sen i den bästa av världar ett som man kan styra själv. Är du i det andra livet nu? Ja. Hur gjorde du för att ta det där steget? Jag vet inte om det finns ett tredje, kan jag säga, efter. Vi får se. Vi får se, det hör till överraskningarna. Ja. Men hur gjorde du då i 20-25-årsåldern för att ta det där ansvaret för ditt liv och befria dig från de andras förväntningar? Man kan ju säga att det sker ju nästan per automatik. För när man är, säg mellan 15 och 20, då börjar man ju känna också trycket från omgivningen. Vad ska du bli? Vad ska du göra? Vilka val ska du göra för ditt kommande vuxenliv? Hur tänker du försörja dig? Etcetera, etcetera. Vad är du intresserad av? Vad ska du lägga din tid på? Så att sakta men säkert pågår ju någon utstötningsprocess också i de åren. Och då drabbas ju de flesta, tror jag, av en väldig ångest och en väldig oro för att de flesta människor vet inte vad de ska ha för yrke eller för inriktning i de här åren. Nej. Så att man famlar ju i mörker. Och det är ju då också, tror jag, man hamnar i en massa olika prov. Man kastar sig ut och försöker tillhöra olika grupperingar för att se om det här är den identitet eller den person jag ska vara framöver. Och det gjorde ju jag med. Hur såg din väg ut? Vad prövade du? Ja, men det finns ju. Alltså ja, det ska man läsa i boken. Jag kastade mig ut åt lite olika håll och kanter. Och misslyckades såklart. Och alltså de människor man träffar är ju de som formar en helt enkelt mest. Och då gäller det ju att på något sätt välja rätt människor, kan man säga. Det slutar ju med att de människor man dras till och de människor man väljer att låta sig påverkas av, det är ju det som blir det viktigaste steg man tar. Och jag har ju då, tycker jag, dragits mot personer som också har bejakat mina intresseområden. Alltså att hålla på och gå ut i någonting som man ska utveckla åt något håll.
som för min del då har varit konstnärligt, eftersom det andra har ju bara per automatik fallit bort eftersom jag inte har haft några betyg eller skolor att tala om, så har det ju löst sig själv att jag kan inte bli sekreterare och jag kan inte bli det och jag kan inte bli det och inte det och inte det. Kvar finns alla de här yrkena utan utbildning, så att säga. Bra. Och det är det konstnärliga området. Vad det är då? Idag har det ju blivit så akademiskt, även i den konstnärliga världen. Så. Mm. Men att hålla på och skriva eller att måla, såna här saker, det i grunden kräver ju det bara någon sorts utnyttjande av de erfarenheter man har och inte så mycket utbildning, tycker jag. Mm. Och det som då är spännande, tycker jag, och där du är en förebild, det är ju okej, du tog ditt steg i 20-25-årsåldern, men det känns som du hela ditt liv har haft en förmåga att inom de ramar som då stakades ut fortsätta att ompröva, ta ett steg i en ny riktning, prova ett nytt uttryck, få en ny plats på något sätt. Så när jag läser boken om dig så tänker jag att du gjorde det inte bara när du var 20, utan du gör det på något sätt varje dag och i varje beslut. Känner du igen dig i det? Ja, alltså när man är med andra människor i grupp, i ett kollektiv, om man är på en arbetsplats, då har man ju väldigt mycket att hantera, för det är olika viljor med olika grupper människor som har olika intresseområden. Och är man då i en sån situation som jag har varit när jag har varit rektor eller professor för konstelever eller nu senast då på Dramaten, så är ju uppgiften att få de här olika grupperna att samköra. Det ska ju helst inte vara så att det som den här gruppen vill gå rakt motsatt det den gruppens intressen, utan utmaningen ligger ju i att få alla att känna att det är en poäng med att alla de här människorna är på den här platsen just nu och vi ska alla gå åt det hållet. Mm. Och det är en väldigt, väldigt rolig uppgift. Mm. Så att det ser ut på det sättet, och då måste man ju lyssna på de här olika grupperna. Mm. Och det är ju det som skapar den här rörelsen. Men när man sitter själv och ska göra någonting, som nu till exempel sitter jag ju i min ateljé själv, ja, då gäller det att jag inte lutar mig bakåt och säger det här har jag gjort förr, så det här vet jag att det här kommer jag att göra rätt så habilt. Rätt bra. Jag kommer inte göra det fel. Jag kommer inte göra så att någon hoppar högt. Men jag kommer att göra det så att det håller en viss nivå. Det är ju väldigt tråkigt att jobba så. Ja, det blir tråkigt. Så att jag måste ju, det kan man säga, ja, det kan jag ju göra ett litet tag för att känna att jag kommer igång. Mm. Men jag orkar ju inte hålla på hur mycket som helst på det sättet. Nej. Det kan ju vara en igångsättningsmotor att befinna sig där, för att man känner, ja, här är stabil mark. Liksom. Ja, här är stabil mark. Mm. Men från den stabila marken måste jag ju sen gå iväg för att överhuvudtaget mentalt orka och ha någon kraft. Det sinar annars. Mm. Och det skriver Claes om i boken, särskilt under rubriken skrivande. Det är väldigt fascinerande när din skrivprocess beskrivs där, helt enkelt. För det verkar som det är ett område där du verkligen kan gå under ytan och komma bort från det säkra området. Vill du beskriva lite grann hur du gör när du ska till att skriva? Alltså man kan säga att skriva eller att måla, det är två helt olika processer. Och jag söker nog samma tillstånd när jag målar. Eller jag söker samma. Men det är olika processer. Mm. Det ser olika ut. Men när jag skriver så brukar jag... så är det ju väldigt, väldigt tråkigt att ha en vilja. Och utifrån den viljan... skriva, det är som att jag då bara skriver ner det jag redan har tänkt ut. Och det blir ju till slut som att jag är anställd av en chef som säger hur jag ska göra, nämligen hjärnan säger till hur händerna ska röra sig på tangentbordet. Jag blir totalt understimulerad då om jag först tänker ut något och sen skriver det jag har tänkt. Hur gör du istället då? Ja, istället så försöker jag, jag är ju gift. Var är han någonstans? Där är han. Jag är gift med en person som talar om rytm och timing.
Och det där tror jag är väldigt, väldigt viktigt, det här med rytm och timing i tillvaron. Och så när jag skriver så gör jag så att jag ökar tempot. Mm. Så att jag skriver så fort så att hjärnan inte hinner med. Mm. Helt enkelt. Jag kör om hjärnan. Och då skriver jag så fort så att det liksom, ja, det uppstår någon sorts... Jag ska inte säga kortslutning, för då tar det ju slut. Men jag skriver så fort så att hjärnan hänger inte med. Vilket gör att när jag sen tittar på vad jag har skrivit, då får jag den största tiden av mitt skrivande går åt till att dechiffrera vad jag har skrivit. För alla bokstäver handlar liksom huller om buller då. Så här finns ju inte många ord som är rättstavade. Men då blir det ju så också att det är väldigt viktigt att jag då inte säger... Det här ska nog vara så. Det går inte, för det finns en rytm i det man skriver. Mm. Så då kan jag ju sitta en halv dag med en rad. Vad är det för? Jag måste titta på tangentbordet. De här bokstäverna ligger runt om så där. Och sen kan jag så småningom komma fram till det är den här meningen som är skriven. Mm. Alla meningar är inte så, för då skulle jag sitta i åratal. Men väldigt mycket av min skrivprocess ser ut så att jag skriver förbi min vilja. Ja. Och då kommer man åt, jag kommer då åt någonting annat som är förborgat någonstans inne i en. Det kommer inte på en gång heller, utan man måste slita ner sin vilja helt enkelt. Ja. Så skulle jag vilja säga. Ja. Och komma åt något annat. Kapital, som man, en erfarenhet eller någon smärtpunkt eller vad det nu kan vara. Mm. Alltså när jag läste det så kände jag att här finns också någon slags likhet med de stora andliga traditionerna. Alltså det här att sitta tyst, att fortsätta med bönen utan att, även om den inte ger någon som helst utdelning, att liksom hålla på. Och också det du beskriver här, att du går upp tidigt på morgonen. Det ska inte vara för många intryck som stör, utan rakt in i det här rummet. Att det är en väldigt, alltså det finns en beröringspunkt, uppfattade jag i skrivandet, med andra andliga traditioner som vill ta oss bortanför bilderna, föreställningarna, även fantasin. Mm. Och det skriver Claes någonting om där, att när han citerar dig, att man tror att en författare ska ha tillgång till sin fantasi, men att det du söker när du skriver är något som ligger under och bortom fantasin. Mm. Är det, du känner igen det? Fantasin är ju kanske ett samlingsnamn, men det är väldigt farligt, tror jag. Men det beror ju på vad man är för sorts författare. Ja. Jag skulle nästan inte säga att jag är en författare. Jag tycker ju att jag är en konstnär och använder mig av de arbetsmaterial som mitt konstnärliga projekt kräver. Och ibland är det ett hårt material, och ibland är det ett mjukt material, och ibland är det ett osynligt material. Ibland är det människor som är färgerna som man kan modellera. Så att det är när man jobbar med skådespelare. Så det ser så olika ut. Men jag är väldigt rädd för det så kallade förståndet. Ja. För förståndet skiftar ju hela tiden beroende på vad man själv har för ålder, för erfarenhet, vilka människor man är tillsammans med. Mm. Och också den här, det allra farligaste av allt, den här behagsjukan och viljan att vara till lags. Och den ligger ju och lurar bakom allt man gör och alla relationer hela tiden. Det finns en vilja hos en att bli bekräftad, att göra rätt. Ja. Som har präglat en från det man är liten. Man vill inte göra fel. Nej. Och det där ligger ju bakom en också när man försöker, om man sitter och försöker hitta på sig, ja, men då kan ju den här personen göra så här, och sen kommer den in där och sen blir det så där. Ja, det där ska jag skriva ner. Då har jag ju liksom redan gått in i de här rummen där jag ser framför mig att det kommer att vara människor som kommer att kanske tycka att det här är väldigt bra. Just det. Och det är det där man måste mota bort. Mm. Och det återkommer på flera ställen i boken, det här hur du medvetet arbetar med för att inte ta in kritik och för att inte läsa för mycket kritik, för att inte låta dig påverkas av det. Och där Claes också, skulle jag frågat honom om han hade varit här, för han skriver någonting om att jag skulle... Claes hade sagt precis så här som jag säger nu. Ja, alltså, jag förstår. Det förstår jag. Men han säger ju själv då att han är alldeles för mån om att bli
uppskattad. Nu ska jag säga, duktig. Han vill vara duktig snarare än drabbande. Och det han möter hos dig är det omvända perspektivet. Att för dig är det viktigare att vara drabbande i någon mening än att vara duktig. Vill Claes vara duktig? Sa han det? Ja, han skriver okay. I boken. Jag vet inte om det är sant. Jag skulle fråga honom om det stämde, ja. Men jag kan inte göra det nu. Men här, det står här. Jaha. Du får fråga honom. Jag ska fråga honom. Mm. Det stämmer, tack. Ja. Ja. Och det tycker jag, det är ju liksom en beundrande sak när, som jag tar med mig från den här boken. Jag kommer att ha min inre Marie-Louise då i boktappning, för vi känner ju inte varandra. Men för jag kan känna igen den här fruktansvärda behagsjukan och vad den kan bryta ner av ens frimodighetens, ärlighetens vilja att göra någonting. När man börjar tänka den lilla domaren som sitter här och säger, ja, det blir inte riktigt bra. Nej, där kommer du nog få motstånd och så. Ska jag tänka, hur skulle Marie-Louise Ekman gjort? Så ska jag ha med dig. Men man kan säga så här, det jag säger om att gå förbi detta, det är ju inte på något sätt osocialt. Nej. Det är ju inte så att man fjärmar sig sin omgivning för att man gör så. Jag tror till och med att man närmar sig sin omgivning mer. Man har bättre förutsättningar för att få kontakt med andra människor om man försöker vara så riktig som möjligt med sina egna erfarenheter, sina egna svar, sitt eget sätt att agera på. Mm. Därför att annars blir man ju bara någon som försöker läsa av en annan människas behov. Och det är ju inte säkert att man läser av det rätt. Nej, precis. Vad fruktansvärt tråkigt om man träffar en annan människa som hela tiden försöker skanna av hur man är och vad den vill ha för svar. Mm. Alltså det blir ju alldeles omöjligt att umgås på det sättet. Det blir det. Så att det, jag tror ju att det träffar man en människa som har erfarenheter och som uttrycker sig på ett sånt sätt som man säger, va? Kan man prata så? Göra så? Mm. Då får man ju ut någonting i ett möte. Mm. Och det är ju det allra finaste när man möter människor som ger en någonting. Det är absolut. Då man måste ge och ta. Precis. Man kan inte bara tro att man ska ge hela tiden eller bara ta. Nej, om man tar den väg du presenterar är ju också att ta ansvar för det man själv ser och erfar och arbeta med det och bidra till helheten med det. Jag skulle vilja att vi pratar lite grann om döden de tre sista minuterna. Det roliga ämnet. Ja, det roliga ämnet som Gösta där nere i publiken säger att du inte är så intresserad av. Men i boken finns det två väldigt starka upplevelser som kastar dig in i en ny situation. Det ena är din olycka när du har bråttom över ett övergångsställe och blir påkörd av en cykel och blir ganska svårt skadad. Och att den här situationen, olyckan du är med om, för dig in i ett helt nytt rum som gör att du plötsligt ser på världen på ett helt nytt sätt. Och den andra väldigt starka upplevelsen som har med döden att göra är ju när Gösta blir sjuk. Och vad det gör, hur du följer honom och ni följer varandra genom den situationen. Och jag skulle vilja, det är en enormt stor fråga, men jag skulle ändå vilja liksom lyfta den frågan. Vad har de här erfarenheterna gjort med dig där du befinner dig just nu? Jag kan börja då med den här cykelolyckan, för det var ju mitt fel. Jag sprang mot rött helt enkelt och jag såg inte att det kom en cyklist som precis då spurtade, han hade hjälm och spurtade i världens hastighet mot det här övergångsstället och jag såg inte honom för han var skymd bakom någon bil och jag hörde hur han skrek innan vi bara kraschade så här och jag fick styret rakt in i munnen och tänderna slogs in och skars upp. Ni ser vad fint de har dragit i ansiktet. Det är därför du är så fräsch. Var för några år sedan. Men i alla fall så... vad skulle jag säga med detta? Jo, och då så syddes jag och sen fick jag... Jag hade ju hjärnskakning och var sjukskriven ett par månader. Mm. Och då... Så jag kunde ju inte gå, jag hade ju ingen balans eller sådana där saker. Så att jag var hemma, fick ha hjälp av Gösta så fort jag skulle förflytta mig. Och så fick jag inte jobba då, utan jag skulle vara stilla. Jag fick inte läsa, för jag fick inte använda hjärnan. Och då tänkte jag så här, då var jag rektor på Konsthögskolan. Och då tänkte jag,
Nej, men vilken bra period för mig att måla då. För där sitter man ju bara stilla med en pensel så här på en duk. Och så gör man bara sådär, sådär. Sudda lite, rita nytt sådär och så måla lite. Och så gjorde jag det och så fick jag ju omedelbart dubbelseende och en fruktansvärd huvudvärk. Träffade doktorn igen och han sa, men gör du någonting? Jag läser inget, jag jobbar inte. Ja, men gör du ingenting? Nej, jag bara målar, sa jag. Du menar att du använder inte hjärnan då, sa han. Jag har ju aldrig tänkt på att jag skulle använda hjärnan när jag målar. Det tycker jag var, det var för mig en väldig upplevelse. Ah, hjärnan inkopplad när man målar alltså. Det hade jag aldrig tänkt på. Och du säger också att du faktiskt såg verkligheten på ett nytt sätt. Ja, alltså grejen var ju då att då hade inte jag målat på många år. Och risken då, när man vill sätta igång, för jag hade ju en längtan efter att måla. Det är ju då att man, eftersom man har korta arbetspass bara, jag kanske bara hade 3 veckor på sommaren som jag var ledig, eller 2 veckor vid jul eller sådär. Och då vill jag sätta igång och måla. Det är för kort tid. Man hinner inte djupna. Och varje gång jag då gjorde de här försöken i mina korta ledigheter så var det bara så att jag hamnade bara där på den nivån att jag gjorde det jag redan kunde. Och det var väldigt frustrerande. Men när jag då hade den här, liksom där jag blev helt omskakad, så var det som att jag kastades in i någonting som gjorde att när jag sen kom ut ur det här, för det här var precis innan sommaren, så det följde, min sjukskrivning följdes då av ett sommaruppehåll. Då kom jag rakt in i någonting som jag aldrig hade kommit in i, med mindre än att jag hade liksom skakat som så här, man kan ju inte rekommendera en trafikolycka för att bli bättre konstnär, men det märkliga är ju hur kroppen och psyket uppför sig. Det här är ju bortom mitt eget förstånd, kan man säga. Och där får vi faktiskt sätta stopp, för nu har våra 20 minuter gått. Tack för samtalet, Marie-Louise Ekman.